Nu ska vi prata om demokratiska samtal på gränsen. För genom att verka inkluderande och bidra till att otraditionella möten äger rum och att motstridiga perspektiv möts så kan folkbildningen medverka till ett öppet samtal även om svåra frågor kring demokrati. Men hur hanteras demokratins gränser av folkbildningen som vill vara fri och frivillig? Och hur kan folkbildningen arbeta demokratifrämjande i ett samhälle där vi har ett polariserat åsiktsklimat, minst sagt, där vi ser normalisering av rasism men också en växande segregation, vilket ju ökar sårbarheten för antidemokratiska idéer, radikalisering och hat och hot? Jag heter Nisha Besara och ska lotsa er igenom den här kommande timmen som arrangeras av Folkbildningsrådet. Ni som är här för att lyssna får väldigt gärna delta genom att ställa frågor på slutet. Då kommer det komma en mikrofon. Så det är viktigt att ni pratar i mikrofonen så att vi får med det ljudet också. För det här seminariet filmas. Vi filmar bara scenen och inte er i publiken. Och det kommer att gå att se i efterhand där det även är textat. Och då finns det i Folkbildningsrådets kanaler och även i Vi måste pratas kanaler. Vi har ett spännande panelsamtal framför oss, men allra först ska vi få ett litet anförande av dig, Maria Graner. Varmt välkommen. Du är generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Scenen är din. Tack. Ja, jag tänkte börja lite i det stora. I regeringens strategi för en stärkt demokrati så står det att den svenska demokratin står på en stark grund. Underrubriken är Främja, förankra, försvara. Det skulle kunna vara paroller för folkbildningen också vad det gäller demokratin. De grundläggande fri- och rättigheterna har en stabil förankring i befolkningen. Valdeltagandet är högt. Tilliten till demokratiska institutioner och mellan människor beskriver man som stor i strategin. Men samtidigt så konstaterar man att det sker stora förändringar i omvärlden. Demokratier försvagas och utmanas. Utmaningarna finns också i Sverige och jag tror att flera i vår panel kommer komma in på dem här senare under samtalet. Demokratin kan inte tas för given. Ojämlikt deltagande, desinformation, propaganda, hot mot opinionsbildare, ett krympande utrymme för civilsamhället, mer aktiva antidemokratiska aktörer är några av de utmaningar för den svenska demokratin som lyfts fram i den här strategin. En förutsättning för demokrati är ju att människor engagerar sig, känner ansvar, ägarskap för demokratin, att man står bakom dess principer. Folkbildning har ju historiskt och idag spelat en enorm roll för detta. Att tillsammans bilda sig för att kunna ta plats i demokratin. Det var grunden för studiecirkeln när den skapades i början av 1900-talet. Det var också grunden för de första folkhögskolorna, som ju bildades för att böndernas söner skulle kunna ta plats och få den kompetens som behövdes för att också vara aktiva i demokratin. Och i den här andan bildades Kvinnliga Medborgarskolan på eller Fågelstagruppen också, som i och för sig inte var en folkhögskola, men i allt väsentligt lik en folkhögskola. Idag kvarstår det här behovet att nå människor som saknar tillit till det allmänna, som saknar nödvändiga kunskaper för att kunna ta plats och kanske också det självförtroende som krävs. Människor behöver vara delaktiga. Man behöver kunskap om hur demokratin fungerar och för att gemensamt kunna se till att vår demokrati är motståndskraftig. Vi firar ju 100-årsjubileum i år, men kampen för att inkludera fler och fortsatt stärka vitalisera demokratin har ju fortsatt långt efter det där vi firar jubileet av just nu, allmän och lika rösträtt för kvinnor och män. Demokratin är inte statisk utan under ständig utveckling, säger kommittén för firandet av demokratin 100 år. Utmaningen för folkbildningen idag är ju förstås att vara där det är viktigt att vara. Att hitta sätt att arbeta tillsammans med de som kanske står långt från demokratins idéer. Att nå ut och att vara där, men inte för, utan tillsammans med på ett vettigt sätt. Cirkelledarna, folkhögskollärarna, folkbildningens pedagoger är ju nyckelfigurer. Det är de som möter människor i det demokratiska samtalet. Studieförbundens och folkhögskolornas roll är att stötta och rusta dem, att skapa strukturer och ramar för den här verksamheten.
och hitta former där det här demokratiska samtalet, där man går från åsikt till insikt, för att uttrycka sig lite fint så, där människor faktiskt lyssnar på varandra och försöker förstå, är viktigt. Och det är viktigt oavsett vilket ämne man jobbar med. Folkbildningen består ju av en väldigt bredd av ämnen, väldigt mycket kulturverksamheter, otroligt många olika verksamheter. Och i väldigt många av dem så pågår också det demokratiska samtalet. Det uppstår på keramikkursen, det uppstår i de här olika sammanhangen. Och att vara rustad för att i det möta människor och faktiskt försöka förstå och se vart samtalet tar vägen är otroligt viktigt. Folkbildningen är ett slags nät av sådana samtal över landet, men det är ett nät som på senare år har blivit lite glesare på grund av pandemin. Har tappat mycket verksamhet. Och också på grund av att man har hittat felaktigheter i studieförbundens verksamhet som gör att just nu så är man lite svagare över landet än vad man har varit. Folkhögskolorna står starkare. De har ju fördelarna att ha nästan all sin verksamhet på en fysisk plats och har deltagare som finns där på heltid. Det blir en helt annan liksom, relation mellan deltagarna och folkhögskolan. Men studieförbundens verksamhet har enormt stor betydelse för deltagarna. När vi frågar deltagarna om deras upplevelser av cirkeln så blir vi, fast att vi är folkbildningens liksom förespråkare, nästan så här, positivt överraskade över i vilken utsträckning man beskriver möten över gränser. I vilken utsträckning man beskriver folkbildningens betydelse för att bli lyssnad på, att lyssna på andra. Alltså att det demokratiska samtalet faktiskt sker i så stor utsträckning oavsett ämne. Vi kan också konstatera att cirkeldeltagare är mer engagerade i samhällsutvecklingen än de som inte deltar, om man gör jämförande studier. Att de känner att de kan påverka utvecklingen. Och den där känslan är ju så viktig för demokratin. Att jag tror att det jag gör spelar roll. Och att många människor, att alla människor i Sverige får ha den känslan. Cirkeln är ju också en väg in i det svenska samhället för många nyanlända. Det är väldigt tydligt när vi följer upp verksamheten för asylsökande. Där har studieförbundens och folkhögskolornas verksamhet gett struktur till en lång tid av väntan. Har kanske varit det sammanhang där man först har träffat svenskar som finns där för att de vill vara där. Inte för att de är myndighetspersoner och har ett jobb och vara där. Alltså att man har mött ideella ledare i verksamheten och så. Och det har ju förstås också en jättestor betydelse för hur man landar in i Sverige. Vi på Folkbildningsrådet, vi jobbar just nu med en fördjupad analys av folkbildningens demokratisyfte. Folkbildningen ska bidra till att stärka och utveckla demokratin i Sverige. Och normalt sett så beskriver vi det genom att beskriva bredden av verksamhet, att vi finns över hela landet, stor samverkan med civilsamhället och så vidare. Men nu försöker vi borra lite djupare i och se, men vad är det då egentligen som händer? Och det gör vi genom fokusgrupper och enkäter, det där pågår just nu, så att om ett halvår ungefär så kommer vi ha ännu bättre underlag för ett sånt här samtal. Men det jag kan säga nu är att vi får vittnesmål från både studieförbund och folkhögskolor när vi frågar om gränserna. Så det är klart att många har varit i svåra avvägningar, men kan vi samarbeta med den här föreningen? Hur funkar det? Och så vidare. De frågorna finns och är levande, men ännu mer så pekar man på utmaningar att faktiskt nå ut. Inte att säga nej, utan hur kan vi på ett klokt sätt nå fram och jobba? Vi ser att vi skulle behöva finnas här, men hur kan vi göra det på ett bra sätt så att det får effekt? Det finns en väldigt stark demokratisk kompass hos studieförbund och folkhögskolor. Man vill och känner väldigt starkt för demokratisyftet. Och vår bedömning är väl att riskerna för att antidemokratiska krafter kommer in och använder sig av folkbildningen kanske snarare handlar om brist på kontroll i vissa delar av verksamheten än att man inte har den där viktiga kompassen. Vi räknar med att det kommer komma ett gemensamt nytt demokrativillkor för all statsbidragsgivning till all
alla verksamheter inom civilsamhället, också studieförbund och folkhögskolor under nästa år. Vi jobbar just nu på Folkbildningsrådet med att påbörja liksom implementeringen av det. Hur kan vi värna folkbildningens frihetsgrader? Hur kan vi säkerställa att människor får ta del av folkbildningen oavsett varifrån man kommer vad det gäller liksom åsikter och vad man står i? Det är ju otroligt viktigt. Självklart ska bidraget inte användas för att stärka som antidemokratiska krafter som vill sprida antidemokratiska idéer. Men vi måste kunna nå människor. Där behöver folkbildningen ha en frihetsgrad. Och därför behöver vi titta på vem är företrädare. Hur får man samverka med föreningar? För ett sätt att nå människor är ju förstås att arbeta tillsammans med de föreningar där människor finns. Vi håller också på med en stor översyn av våra statsbidragssystem, och där blir ju frågorna jätteviktiga. Hur kan ett ramverk se ut för att verkligen på bästa sätt möjliggöra de här viktiga samtalen? Och jag tänker att det samtal vi ska ha här idag blir också ett viktigt inspel för oss i det arbetet. Tack så jättemycket, Maria. Du kan stanna, slå dig ner här. Jag vinkar upp resten av panelen så ska jag presentera er. När ni har slagit er ner. Anna Ardin, varmt välkommen. Du är diakon och författare. Du doktorerar på Ersta Sköndal Bräcke högskola om civilsamhällets demokratiska utrymme. Du ska få berätta mer om det, superintressant. Erik Anno, professor emeritus i statsvetenskap, Örebro folkhögskola. Nej, Örebro universitet. Det stod fel här i mitt manus. Jag kände direkt att det var något knasigt. Folkhögskoleprofessor. Exakt. Gabriel Erling Peders, politisk redaktör på Falukuriren, tidigare ansvarig utgivare på Avesta tidning. Du har också grundat Idealistas förlag och tidskriften Courage. Det ska du också få berätta mer om. Och som sagt, Maria Graner, generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Jag tänker att det här samtalet ska vara konkret kring den faktiska verksamheten, kring mötena som sker, kring sammanhangen i folkbildningen, kring de olika funktionerna, cirkelledare, lärare och så vidare. Hur gör man och när blir det bra och när blir det inte bra, hur kan man göra då? Men allra först så vill jag att ni var och en av er, Anna, Erik och Gabriel, berätta lite mer om vad ni gör och hur ni i ert värv har eller kommer i kontakt med demokratifrågor i er verksamhet, och någon kort reflektion kring de utmaningarna som Maria har pratat om här i sitt anförande. Anna, varsågod. Men tack. Nej, men jag tittar ju på civic space eller civilsamhällets demokratiska utrymme, och vem är egentligen demokrat? Alltså hur använder man sig av begreppet demokrati för att inkludera eller exkludera? Och det där är väldigt intressant, hur man liksom använder sig av olika definitioner av demokrati. Är demokrati ett majoritetsstyre till exempel, där flertalet bestämmer och minoriteter blir överkörda? Eller måste demokrati också innehålla mänskliga rättigheter och en religionsfrihet eller frihet för minoriteter att ha en alternativ livsstil till exempel? Eller så. Och det där är man ju inte överens om. Alltså, alla är demokrater. Och det vet man ju liksom, när alla blir samma sak och när allt möjligt kan betyda demokrati, så betyder plötsligt ingenting också demokrati. Att vi har ju liksom från den ena extremen till den andra, så är ju alla demokrater idag. Så vad är egentligen demokrati? Men, och det har inte alltid varit så, menar du? Nej, det har inte varit. Demokrati har ju en väldigt hög status. Det är ju liksom ett ord som man måste vara. Och att ifrågasätta demokratin på det ena sättet. Har vi verkligen en demokrati i Sverige? Alltså, är demokratin klar? Eller finns det människor som står utanför som borde komma in? Är det liksom ett hot mot systemet och mot demokratin att kräva att fler ska släppas in till exempel? Eller är det en utveckling av demokratin? Det är vi ju inte överens om. Och vad tänker du om den här typen av utmaningar som Maria nämner för folkbildningen? Kan vi samarbeta med de här och hur gör vi i den här situationen? Nej, men det handlar ju väldigt mycket om det där. Att det är så här, en organisation som inte man kan bevisa är 100% demokratisk. Ska vi samarbeta med den för att inkludera dem? Eller ska vi skära av dem för att de är ett hot?
Och kan de påverka oss att bli mindre demokratiska? Eller kan vi påverka dem? Det beror ju på hur man... Liksom, och vad tänker du? Vad skulle ditt svar vara spontant på den frågan? Ja, det är väldigt svårt att säga liksom, generellt. Men det är klart att liksom, om man ser demokratin som ett pågående projekt som hela tiden måste utvidgas. Mm. Och vi tänker oss att en demokrati aldrig någonsin kan bli klar. Att det alltid finns personer... Jag menar, ända sedan demokratin skapades i Grekland, som vi pratade om på ett seminarium igår också, så har det ju varit väldigt många som har stått utanför. Invandrare, nyanlända, personer som gästarbetare och så, har ju liksom i alla tider stått utanför demokratin. Och om det är staten som är garanten för demokratin, som vi väldigt ofta ser det som nu, att det är staten som är per definition demokratisk och civilsamhället blir ett hot mot staten, eller är det tvärtom? Som i demokratins historia så har det ju varit väldigt tydligt tvärtom, att civilsamhället var ju demokratiskt före staten, och civilsamhället tvingade staten att bli demokratiska. Liksom. Mm. Allt från frikyrkorna, arbetarrörelsen som krävde att så här, våra medlemmar vill också ha sina fri- och rättigheter. Nu måste ni öppna upp liksom, staten för oss. Det är en demokratisering. Och vad händer nu när grupper kräver att få sina rättigheter? Ser vi det på samma sätt som historiskt, att det är en utvidgning av demokratin? Mm. Eller ser vi det på det sättet som makthavarna såg det på den tiden, att det var ett hot mot den rådande ordningen? Liksom. Just det. Det är svårt att sätta ett liksom, definitivt svar på det, men det finns ju en kamp här om tolkningsföreträdet. Och vem är demokraten? Liksom. Mm. Är det staten eller är det civilsamhället? Superintressant, vi återkommer till det. Jag vill höra dina reflektioner kring det här, Erik. Men berätta också lite mer om vad du har gjort under dina många år inom universitetsvärlden och din koppling till demokratifrågor. Mm. Nej, men jag har ju ägnat mig åt framförallt den svenska demokratins utveckling. I min forskning och i mitt utredningsarbete i den gamla demokratiutredningen på 1900-talet, som några av er kanske minns. Och jag framförallt intresserar mig för hur unga människor blir demokrater. Hur ser de processerna ut? Och varför blir inte alla demokrater? Så det håller vi på och skriver just nu omkring faktiskt. Sen så har jag vidgat fokus lite grann nu genom att vi har fått ett anslag från Vetenskapsrådet, en grupp statsvetare i Uppsala och jag, och Studieförbundet Vuxenskolan, där vi frågar oss hur de individer som har intellektuella funktionshinder, som ju firar 30 år av rösträtt i år för övrigt, känner och skapar delaktighet i den svenska demokratin. Hur kan man öka deras valdeltagande nästa år? Är den mest konkreta frågan som vi sysslar med. Så om detta och så åker jag runt och föreläser eller sitter still och föreläser med hjälp av teknisk utrustning. Och väldigt mycket ansluter till det som Anna berättar om. Synen på demokratin som ett färdigt projekt. Där då folkbildningen och föreningsstödet är ett smörjmedel som ska garantera stabiliteten mot en bild där demokratin är ett pågående utvecklingsprojekt, ett högriskprojekt, eftersom makten läggs i folkets händer. Det ser sig själv att det är ett enormt risktagande, eftersom vi har så många olika erfarenheter och identiteter och demokratiföreställningar. Och jag försöker betona då att den globala demokratins tillbakagång, som är häpnadsväckande. Vi är alltså tillbaka till den nivå som gällde för kalla kriget. På den nivån är den globala demokratin just nu. Den är så trängd så att varje gång man tittar på de där diagrammen som presenteras av det här utsökta VDM-institutet i Göteborg bland annat, så blir man förskräckt och undrar med ett något utslitet citat om vi inte såg det här komma. Får jag fråga dig, Erik, finns det något enkelt svar till varför det har blivit så globalt? Jag tror att det handlar om att vi demokrater har tagit den för given.
och inte varit tillräckligt observanta. Det svenska civilsamhället till exempel har stor trivs inom ramen för den svenska demokratin, men trott att det var det garanterade livsrummet för deras existens. Och har lite sent kommit på, och väldigt mycket när det själv attackeras nu av strängare demokrativillkor. Oj, demokratin är någonting också som vi inte kan förutsätta alltid ska finnas som ett trivsamt vardagsrum för oss, utan är på väg att monteras ned. Så det är ett ohyggligt uppvaknande. Och det andra skälet är att demokratin inte funkar för alla. Demokratin erbjuder de facto inte delaktighet för alla medborgare. En stor och dessvärre växande del av befolkningen känner ju inte att de hör hemma i den svenska demokratin sådan den ser ut idag, utan känner en odelaktighet. Och det spelar över i ett begrepp som Maria också nämner, tilliten. Vi ser tendenser till att tilliten differentieras just nu. Även om vi fortfarande är ett höglita land, som vi kallas, så ser vi att de som behöver välfärdsstaten mest, de har lägst tillit till den. Mm. Tusen tack Erik, vi återkommer till dig. Gabriel, berätta lite om ditt värv och dina reflektioner kring demokratins utmaningar. Ja, det var nästan en liten radioövergång här ifrån världen till då den något mindre världen, huvudsakligen norr om Dalälven, där jag har ägnat de senaste dryga decenniet av mitt yrkesliv. Jag har fram tills för bara några veckor sedan varit chefredaktör och ansvarig utgivare på Avesta tidning, alltså då i praktiken när man är chef på en liten nyhetsredaktion och försöker att spegla samhällsliv och demokrati och politiskt beslutsfattande och så. Men nu är jag då alltså återigen, jag har haft de rollerna tidigare, politisk redaktör på Falukuriren som är den stora tidningen i Dalarna. Och det innebär då i praktiken att jag kommenterar nyheter kring politik och ekonomi kan man säga kortfattat. Så jag har väl varit på, jag slutade räkna när jag passerade 100 fullmäktigen i kommuner och regioner, men mer i den världen. Så. Och där kan man väl säga, om jag ska bara göra något i det första medskick här, är ju att det är en intressant och lite nedslående utveckling tycker jag med det här med parollen vi har här bakom, vi måste prata. Att om man då tittar, om man åker till Ludvika där jag har arbetat mycket och också kring frågor om extremism och demokrati och så, eller till Avesta eller till Vansbro eller så, frågan är hur många platser det är egentligen man kan prata med någon idag. Alltså försöker man gå in på kommunhuset, då är det en sån här skärm utanför skalskyddet där man ska klicka sig fram, och har man inte bokat ett möte med någon då kommer man överhuvudtaget inte in. Bankerna som ju annars har varit en sån här plats där det har drällt in mycket folk, där har man nu stängt många kontor, även de mer bankerna som har gjort sig kända för att vara mycket lokala har ju så att säga nu klivit därifrån och kanske öppet någon halvdag i veckan så där på en mindre ort. Och lika vad gäller det som då finns kvar egentligen är ju kommersiella ytor med butiker och frisersalonger och sen förhoppningsvis då i alla fall ett bibliotek, och även om man där också har stängt många av filialerna. Och sen då kanske, om man har turen, ändå en fortfarande öppen lokaltidningsredaktion. Man kan gå in och prata med någon, vilket jag då har varit med och sett väldigt många gånger de senaste 10 åren, hur det finns ett stort behov utav att prata, och tyvärr också en grundaggression hos många av dem. Det är klart att det är de som från början är missnöjda. Den stora majoriteten är ju ganska tillfreds med livet och hör inte av sig till olika institutioner och sådär. Men de som väl är missnöjda förutsätter ju nästan att de inte ska få prata med någon. Eller att de inte kan få komma fram. Och det är ju lika, jag försökte bara här igår få ut något protokoll från folkrörelseberedningen i Region Dalarna. Och insett att man har liksom plockat bort alla, man har liksom inte kontaktuppgifterna till nämndsekreterarna ens längre på sina sajter. Utan det är liksom allt ska till de här kundcentrerna och de här medborgarcentrerna är kanske bästa fall man kallar dem. Men det är inte så många som är kvar och ut och möter och ger de här i alla fall vardagstillfällena till att prata om sånt som man är upprörd över i tillvaron. Utan det är i någon mån föreningslivet och studieförbund och så. Och sen så är det då några fler sådana här institutioner. Annars är det mycket att vi har tagit ett kliv
tillbaka och rest flera murar kring som hindrar möten helt enkelt med medborgare. Tusen tack. Nu ska vi gå in i den här konkretionsnivån som jag nämnde. Jag kommer att läsa tre exempel, inte på raken, utan jag börjar med ett. Och sen så, det är alltså exempel från folkbildningens vardag, där jag läser upp dem, och så vill jag att ni reflekterar kring det här. Det första har temat segregation, jämställdhet och samverkan. En studieförbundsavdelning i Mellersta Sverige beskriver att de vill ta sitt folkbildningsuppdrag på allvar och jobba med integration på riktigt, men att det kan vara en utmaning att jobba med vissa föreningar. För ett antal år sedan avbröt de samarbetet med just en förening. Allt kändes till en början bra och de planerade verksamheten ihop. Studieförbundet betonade då vikten av inkludering och att de vill ha insyn i verksamheten. Men efter ett tag slutade ordföranden för föreningen och det kom in nytt folk, vilket ledde till en nystart av samarbetet. Vid ett möte tog studieförbundet med sig en tolk för att säkerställa att alla förstod varandra. Först efteråt förstod de att tolken inte hade översatt det som sades. Citat, ni är för svenska. Slutcitat, hade han också sagt till studieförbundet. De märkte sen att föreningen inte gjorde den verksamhet som de hade kommit överens om och att kvinnor separerades från män i motsats till vad man hade kommit överens om. Då valde studieförbundet att anställa en person som skulle vara på plats, men det visade sig att inte heller hon fick vara med männen utan bara med kvinnorna. Då avbröt studieförbundet samarbetet. Och studieförbundet undrar vem som ska göra jobbet när det blir så här. De vill bidra till integration, men det fungerade inte ihop med den här föreningen. Och de tycker att det är jättesvårt ur ett demokratiskt perspektiv. För om studieförbunden lämnar, vad händer då? Vad har ni för reflektioner kring det här? Gabriel? Ja, alltså, jag tror ju ändå, jag har också varit... Det sa jag inte, men jag tidigare arbetat på studieförbundet Vuxenskolan där jag ofta var. Alltså, det var en på flera sätt enklare tid för att inte lika tillspetsat kring sådana här saker. Men det var just där när man skulle skriva samarbetsavtal. Att då satt man ju faktiskt och läste stadgarna så här och tittade på. Ja, men okej. Och jag var med vid något tillfälle när det just var en förening då som hade sina stadgar. Det var en kan vi säga nu, det är preskriberat sedan länge. En veteranmopedsförening som då hade i stadgarna att det var bara öppen för män. Och då när Vuxenskolan efter då behandling i dåvarande regionstyrelsen sa att nej, men det här kan vi faktiskt inte gå med på, utan vissa röda linjer behöver man ha i en verksamhet. Det var ju inget kontroversiellt med verksamheten som tädde sig, men att man hade ändå satt upp formella hinder i hur man bedrev den. Och att det där tror jag är väldigt viktigt att man också börjar med att veta vad är det man själv står för. Alltså vilka värderingar är det som att säga är viktiga, och att man också återkopplar lite det både Erik och Anna säger, att man faktiskt har reflekterat lite över vad gäller det här med vad man menar med demokrati och alla de här fina sakerna. Jag får ju lite intrycket av att det blir liksom en, det är nästan så här cykliskt att alla ska skriva om sina idéprogram var tredje, fjärde år. Men att man kanske inte pratar så mycket om det i övrigt, då är det ganska sökande med vad man menar med saker som tillgänglighet och demokrati och så. Jag tror att det är viktigt att man har vissa sådana här saker som, inte att man då säger blankt nej, men man är med tydlig med att ska man samarbeta med, då behöver de här sakerna fungera. Och jag tror också att det där faktiskt har betydelse, att man, ja, det gjorde ju att det var ingen i den här föreningen som var nu upprörd alls över det sen, utan så här, ja, nej, det var ju bara det att alla var gubbar, så det var ju som man hade skrivit sina stadgar. Och sen så ändrade man på det och hade också ett samtal om så här, ja, men är det så bra det här, men det kanske faktiskt finns kvinnor också som råkar moped. Erik, var det rätt att lämna samarbetet i det här fallet som jag läste upp? Ja, alltså det positiva med det här är ju att det är ett studieförbund som tar sitt ansvar och som inte lånar ut sin logga och förmedlar pengar utan vidare. Och det tror jag är viktigt, och är det någonting då som vi har förstått av de senaste händelserna också här som Maria åberopade, så är det ju det. Att det måste betyda någonting att ett studieförbund står bakom. Det är inte vilken bank som helst som har lånat ut några medel. Och då är det följdfrågan, ja, hur gör man då? Om det nu är så här i en förening, hur går man vidare? Hur utvecklar man den och förståelsen och värderingen
För att den sista frågan du har där handlar ju om vem ska då jobba med den här föreningen? Precis. Och som Anna var inne på också, alltså hur ska vi se på de som ännu inte är demokrater på det sätt som vi menar att man ska vara demokrat? Och som också grundlagen ju fastställer och sådär. Så vi har ju så många människor som vi måste övertyga och vi måste ta striden för demokratin med. Och det finns ju redan idag i folkrörelse Sverige, inklusive studieförbund Sverige, en bubbelrisk. Att det är så mycket liksom redan vunna människor. Mm. Vi låter Anna och sen Maria också svara på den frågan då. Men om det var rätt att lämna det här samarbetet, vem ska då göra jobbet med att övertyga om varför det är viktigt att inte separera kvinnor och män i alla sammanhang? Ja, men det är inte självklart att det där är den enda föreningen som de människorna som är med där skulle kunna vara med i. Liksom. Mm. Jag tycker att det här är, tycker jag, ett ganska enkelt exempel, eftersom jag också håller med om att liksom, det är klart att man måste göra som man har kommit överens om, till exempel. Och att man så här, om man säger att man ska jobba med jämställdhet så kan man inte bete sig sådär. Så. Men det finns ju andra exempel som är svårare. Som till exempel så var det ett fall där SSU skulle göra ett samtal som handlade om antimuslimsk rasism bland rasifierade. Och så ville man inte att icke-rasifierade skulle vara med, för att det var liksom både offer och förövare var rasifierade. Och så ville man kunna ha ett förtroendefullt samtal. Och det där blev ett jättestort drev. Och det blev liksom avståndstagande från Socialdemokraterna att så här kan man inte göra, det inte demokratiskt. Vita måste få vara med. Och det, så här, det är inte säkert att det var det mest demokratiska, för att då kunde man kanske inte ha det där samtalet överhuvudtaget. Och då blir det också, det finns ju liksom i de nya demokrativillkoren så här, en så här ansvarskedjor. Om man då bestämmer att det här var inte ett demokratiskt sätt att ha en förening på, eller det finns ju föreningar som bygger på den typen av principer om separatism för att kunna tillvarata sina rättigheter, till exempel. Att kvinnor ska inte få vara separata heller, till exempel. Mm. Finns ju krav på. Vem är det som bestämmer vad som är det mest demokratiska? Liksom? Så jag tycker att det är viktigt att studieförbunden får ha en dialog med sina föreningar. Men det finns ju sån otroligt stort yttre tryck ofta på att man ska bete sig på ett visst sätt. Att det liksom blir en majoritet eller den som är starkast i debatten bestämmer vad som är demokratiskt, vad som är okej i ett studieförbund och sådär. Mm. Och det finns ju många andra exempel som är mer på gränsen än vad det där exemplet är. Just det. Maria, då undrar jag, alltså, vem gör jobbet då när studieförbunden lämnar, som i det här fallet, även om det är tydligt? Och håller du med om att det ofta är yttre tryck eller yttre opinion och den starkaste debattören som begränsar studieförbundens eller Folkbildningsrådets manöverutrymme? Ja, men det finns ju en risk förstås att den där bedömningen av föreningen görs utifrån en riskanalys som inte alls handlar om människorna och effekten och verksamheten, utan som handlar om, ja, men, hamnar vi på en svart lista? Hur kommer det här beskrivas? Alltså, debatten riskerar att göra studieförbund och folkhögskolor ängsliga, naturligtvis, att man blir orolig. Jag tänker att styrkan i det här exempelvis, precis som flera av er har sagt, det är ju att här utgår studieförbundet från sin kompass. Och ur, då i myndighetsställe som vi är på Folkbildningsrådet, kan jag bara bejaka det och säga att det är precis så det är uppbyggt. Hitta er kompass. Vad är viktigt? Hur vill ni jobba? Men sen är det precis så som Anna säger också, att ja, men kan människorna som finns där, kan man tänka kreativt hur man kan nå dem på ett annat sätt om man väljer att inte jobba med föreningen, men man ser att här finns ett folkbildningsbehov, här kanske finns en lust eller en vilja till någonting som är konstruktivt och ligger i linje med det vad man vill göra. Ja, men där krävs ju ett kreativt arbete på något sätt för att hitta det. Och det är jätteviktigt att man kan och vågar göra det. Mm. Erik, du vill kommentera? Men ska folkbildningen bära hela ansvaret för de människorna som av olika skäl inte platsar just nu? Är det rimligt så att folkbildningen lastar på sig även den bördan? Bör inte samhället självt, och staten och kommunerna, ha en demokratiskolningsuppgift utöver den som finns i skolan, kan man fråga sig? Vad säger du, Maria? För att det är inte folkbildningens problem att inte alla är demokrater. Nej, men jag tänker att det finns en stark vilja och ett starkt driv hos folkbildningen att finnas där för dem. Alltså,
Det är utgångspunkten. Sen ur ett samhällsperspektiv så är det väl absolut önskvärt att möta utmaningar och problemen på många olika håll, att inte lägga det på studieförbunden och folkhögskolorna. Men utgångspunkten är ju ändå att man vill vara där, man har ett uppdrag att vara en av de aktörerna, så tänker jag. Mm. Superkort, så ska vi gå in på nästa exempel. Men risken utifrån den utveckling som sker just nu är ju att alla drabbas av en beröringsskräck med de här människorna som av olika skäl är tveksamma till om demokratin är så förträfflig som vi andra hävdar. Ja. Det är såklart en stor risk. Vi ska prata vidare om det. Jag har några konkreta frågor till er just runt det där. Men jag ska läsa upp exempel 2 som handlar om polarisering och flera röster och perspektiv. En studieförbundsavdelning i södra Sverige blev kontaktade för ett samarbete om en föreläsning. En församling ville arrangera en kväll om Israel och Palestina-frågan. Studieförbundet tackade nej eftersom arrangörerna visade att de hade en tydlig uppfattning i sakfrågan och att det inte skulle finnas utrymme för öppna samtal och flera perspektiv. Vi är inga åsiktsmoderatorer, men där det är möjligt måste vi kunna föra in metodik, struktur och sätta ramar och ge inspiration och på så vis skapa goda samtal om viktiga frågor. När det inte går, då blir det inget samarbete. Så samtidigt som de säger nej till samarbeten vill studieförbunden gärna finnas med i sammanhang där det spänner, brinner till, finns saker att diskutera. Det är en del av uppdraget, men då måste flera röster höras. Studieförbundet ser en utmaning i att å ena sidan vaka över var de finns någonstans, i vilka sammanhang eller bland vilka åsiktsgrupperingar. Å andra sidan anta det stora uppdraget att finnas där studieförbunden behövs som mest. I det här fallet var det tydligt att de skulle tacka nej. Den studieförbundsanställda berättar också att närliggande kommuner gör om sitt bidragssystem så att studieförbunden måste söka projektstöd till sin verksamhet istället för att få ett generellt stöd till folkbildningen. Beroende på politisk färg i kommunen finns det en risk att bara vissa ämnen och frågor då får stöd. När de själva tar sitt demokratiska uppdrag på fullaste allvar är de oroliga för att politiska åsikter ska styra och begränsa folkbildningen och dess demokratiuppdrag. Då kanske studieförbunden tystnar och färre goda samtal genomförs. Ja, vi har ju redan varit inne och nosat på precis det här ämnet. Och jag tänker att det i dagens samhälle blir allt mer vanligt att vi ska kunna prata om allt, alltså samtal på gränsen och ibland kanske över gränsen för sakens skull, för själva samtalets skull. Jag vet inte om ni delar den bilden, och hur ser ni på det och vilken är folkbildningens roll i det där, att vi ska kunna prata om allt och bjuda in alla röster till allt? Gabriel? Ja, till att börja med så tycker jag att det är fullt rimligt. Det är väl som i alla sammanhang att man har, alltså, jag tror det är bra det Erik säger, att det ska ju betyda någonting. Alltså, sen kan man väl ha en debattkväll utan att samarbeta med studieförbund också. Det är inte som att det inte går att genomföra. Men om då det man ska vara med, så ska det ändå då. Och då är det väl fullt rimligt att ställa lite krav på, så att säga, hur formen ser ut. Precis som man skulle göra om man har en studiecirkel. Och samtidigt så är det ju då så att i alla sådana här. För vi behöver ju liksom ha fler samtal, det är ju sällan det blir sämre utav det. Men det är klart att det är många av de här ämnena som vi pratar om nu kanske i samhället. Och inte minst den här pågående pandemin ännu brinnande. Och där är det ju lätt också att det blir liksom, det kallas inom journalistiken för falsk balans. Där man tar liksom någon som är professor i epidemiologi och sen så tar man någon som har liksom suttit och läst på Darknet om att munskydd inte fungerar eller att vaccin hittar på, och sen så har man en debatt mellan dem. Det är ju exempel på hur man inte ska göra, utan att det handlar ju om att liksom hitta liksom rätt typ utav inramning för det, och att också, ja, men se till att det blir ett bra samtal. Anna, vad säger du? Ja, det är ju, jag tycker att det är väldigt viktigt att folkbildningen är uppbyggd av folkrörelser och av liksom frivilliga sammanslutningar som samlas kring värderingar om folkbildning, allas lika värde och sådär.
Och att det finns liksom, det är inte en så här, ja, men vad är mainstream i samhället? Var ligger mitten någonstans som man strävar efter? Utan det är de här grundläggande värderingarna och att det måste respekteras. För att alltså det här, argumentationen tyckte jag var väldigt intressant, att man säger så här, ja, men alla åsikter ska komma fram. Alltså jag har varit på ganska många studieförbunds sammanhang där inte alla åsikter får komma fram. Alltså det är inte poängen heller, utan man driver en fråga. Vi tycker att det är viktigt med palestiniernas rättigheter till exempel. Eller vi tycker att det är viktigt med liksom judars rättigheter eller vad det nu kan vara. Liksom. Att den ena eller den andra frågan måste kunna vara dominerat sammanhang. Utan att det snarare handlar om, som jag liksom tolkar mellan raderna i det här exemplet, att det handlar om att det man vill, den enskilda frågan man vill driva står långt ifrån studieförbundets uppfattning. Eller liksom grundläggande värdering på något sätt. Och det tycker jag att så måste det vara. Liksom. Med tillägget av det som Gabriel är inne på. Liksom fakta och källkritik måste man ju upprätthålla liksom, oavsett värderingar på något sätt. Mm. Erik, tycker du att folkbildningen, alltså studieförbunden och folkhögskolorna också har en roll i att utmana, liksom att hålla demokratiska samtal som är just på gränsen, att vara i gråzonerna, bara för att öppna upp för samtalet, eller ska man befinna sig i mitten, i mainstream som Anna säger? Nej, svaret är ja på den första frågan. Mm. Ja, nej. Därför att folkbildningsanslaget inte är ett föreningsbidrag. Vad innebär det? Kan du utveckla? Ja, gärna. Utan det är ett bidrag till en alldeles särskild form av samtal och umgänge och idéutbyte och idékritik. Det är folkbildning som är poängen. Det är inte organisationen som är poängen. Det är alltså de där värdefulla processerna som är en sån utrotningshotad del av det samtida samhället just nu. Det är den som staten ger 4,4 miljarder till. Eller var det? 4,6 kanske. Varje år. Jag håller med Anna om att skulle man liksom ta den principen på allvar, då skulle man kanske behöva se över sina sätt att organisera samlingar. Maria, du nickar. Du tycker att ni ska kunna befinna er på gränsen. Håller du med om att det är det här ni får statliga anslag för? Och vågar ni vara i de där gråzonerna, tycker du? Jag håller med, men jag tänker att det finns ju absolut utmaningar här. Jag fastnade lite i något som Erik nämnde inledningsvis där kring varför demokratin globalt står för de utmaningar att den har tagits för given. Och jag tänker att där finns folkbildningen också. Det finns den starka demokratiska kompassen, att man omfamnar den delen i uppdraget som handlar om demokratin. Det gör ju alla delar egentligen, även att höja utbildningsnivån och så kopplar ju naturligtvis till demokrati. Men den har tagits för given och i lite för stor utsträckning så har det där arbetet men kring att mejsla ut liksom identiteten, att vara folkbildare på organisationsnivå, då tänker jag inte enskilda medarbetare, att vad är det där då, samtalet som vi ramar in? Det finns massor med som bra exempel på hur det faktiskt pågår. Ska jag verkligen inte säga att det inte finns, men det behöver vitaliseras och det görs ju också nu, för det är klart att men det är smärtsamt att finnas i folkbildningen och inse att i många politiska sammanhang så målas folkbildningen upp som ett hot när man ska titta på liksom förortsutmaningar till exempel. Vi måste tämja folk, vi måste hindra. Alltså det gör ju liksom ont på något sätt att läsa det. Folkbildning är ju en möjlighet, inte ett hot, men det är där vi är och där finns det ju förstås en anledning att vara kritiskt, att för kritisk självrannsakan för oss som bransch. Jag ska läsa upp ett tredje exempel så ska ni få resonera vidare och därefter så öppnar vi upp för publikfrågor så att ni kan börja formulera er fråga och vifta så plockar vi upp det sen. Det här exemplet har temat desinformation och inkludering. En folkhögskolelärare sedan snart 2 år jobbar på allmän kurs på en skola där många av deltagarna bor i närområdet. I området är ungefär hälften av de boende vaccinerade mot covid och i klassrummen uttrycker deltagarna ofta en oro eller en misstro mot vaccination.
Läraren upplever att frågan är känslomässigt polariserad. De som inte har vaccinerat sig har ofta starka ståndpunkter och är mer högljudda i sitt motstånd. De som har vaccinerat sig är tysta och tar sällan debatt. Läraren och skolan förmedlar den fakta och den information som finns, men den avfärdas lätt av de skeptiska som kallar det för propaganda. Läraren säger att hon hanterar utmaningen genom att hålla fast vid demokratiska principer för samtal och vid folkhögskolans arbetssätt, precis som i andra frågor där åsikterna kan vara starka och gå isär. Det handlar om att orka ta samtalet, att se till att alla kommer till tals och lyssna på varandra, även när någon har åsikter som man kan tycka är uppåt väggarna. Att efterfråga argument, visa på flera perspektiv och påminna om att samtal inte handlar om att vinna en debatt. Läraren är samtidigt tydlig med vad hon själv tycker i frågan och varför, och lärarrollen ger en viss auktoritet. Men ibland går det inte. Om folk redan har bestämt sig och slutar lyssna på varandra eller höjer rösten i affekt, säger kränkande saker eller går ut från rummet, så får man bryta just då. Man kan inte få med sig alla, men kanske sår man frön. Även om de mest övertygade rösterna fortfarande dominerar samtalet, så kan läraren se resultat. Det händer till exempel att någon kommer fram enskilt och berättar att deras familj nu har tagit ställning för att vaccinera sig. En fördel med folkhögskolan är att svåra samtal får ta tid. Utmaningen är att hålla det demokratiska samtalet igång så alla får fortsätta att öva och att själva vara ett föredöme. Samtidigt behöver det finnas utrymme att ibland få misslyckas som lärare för att man ska kunna bli bättre och inte bli för ängslig. Det som skiljer det här tredje exemplet från de två tidigare är ju att man liksom inte har brutit här. Man har inte brutit något samarbete eller sagt att det här vill vi inte göra, utan man har liksom hållit i och fortsatt ta samtalet. Vad tänker ni om det? Anna? Nej, men jag tyckte att det där var ett fint exempel på vad folkbildning är. Mm. Det var min spontana tanke. Gabriel? Ja, jag tycker också att det är fint och behjärtansvärt. Sen kan man ju då bara knyta an till det jag sa allra först, att så här, det går ju verkligen inte att alla samtal kommer inte leda någonvart. Det måste ju ändå börja att det finns en vilja från bägge parter att faktiskt diskutera någonting. Och det tycker jag man kan liksom, man kan ha metoder för det om man arbetar i sammanhang där man möter många människor, att man försöker göra det tydligt initialt och att också vara tydlig med vad det är för tidsramar man har. Att säga, men man kan ha tid för 10 minuter för alla fester, men då bygger det på att man inte, att man håller en god ton och att man är intresserad. För det finns ju också en fara i att så här, ja, men då en massa energi läggs på samtal som då inte är samtal egentligen, utan som bara handlar om att det ska liksom vara. För det finns ju också ett stort tryck ifrån olika grupper som organiserar sig för att påverka institutioner i samhället. Tidningar eller politiker eller studieförbund för den delen. Och det finns ett gammalt talesätt i tidningsvärlden som är 3 läsarsamtal, ingen läsarstorm. Och det är på samma sätt att de här 3 som väl ringer är ingen bra representation för hur de 4000 prenumeranterna tycker och tänker. Sen behöver man kunna ha det samtalet, men jag tror mycket handlar också om att man måste försöka tidigt slå fast, ja, men är det här någon som verkligen är intresserad av att ha en diskussion, eller ska jag bara sitta här för själv en kvart? För då kan man ju använda den här tiden till något annat. Mm. Erik? Samtidigt vet man ju inte det i förväg. Nej, och jag skulle säga också att alltså 9 av 10 personer som ringer in och skäller på tidningsredaktionen, om man säger så här, förlåt, men vad heter du och vad är det du upprörd över egentligen? Mm. Då blir de alldeles överrumpade. Mm. Oj, ja, men det här är någon som kommer att lyssna på mig. Det roliga med det här exemplet är ju att där har vi ett väldigt kraftigt forskningsstöd för att det funkar. Mm. Det är det här sättet som visar sig ge resultat i form av ökad respekt för och försvar för demokratiska värden. Den är lärare i skolan skapar en sån här så kallat öppet klassrumsklimat. Det är det som gör att demokratins värderingar och värderingsbas stärks bland ungdomar. Mm. Och man kan säga att det är nästan den enda punkt där beskedet från forskningen, som ju är jätteomfattande kring det här, är så överväldigande.
Mm. Och man kan säga att det här exemplet, det sättet det skiljer sig från de två andra var att själva premisserna i de första två exemplen var att man redan hade exkluderat grupper eller människor från samtalet. Och här var det ju liksom inte något, en exkluderande premiss från början. Här får kvinnor inte vara med, vi ska diskutera vaccinationer till exempel. Det tycker jag också är viktigt att påpeka, att det fanns en grund att bygga på när det var inkluderande. Vi ska se om det finns någon publikfråga. Vi kan fundera några sekunder till. Vi har två mikrofoner, Kajsa och Maria. Oj, riktar de inte mot högtalarna. Medan ni publiken funderar så ska jag släppa in dig, Maria, också för en kommentar kring det här exemplet och folkhögskolan. Ja, men det är ju ett fint exempel, verkligen. Men det är också viktigt att se att även liksom på folkhögskolan och i den klassrumssituationen så finns det ju gränser. Vi har ju exempel på avskiljande ärenden där deltagare avskiljs för att man uttrycker sig kränkande. Inte för att man har antidemokratiska åsikter, men för att man uttrycker sig kränkande mot andra deltagare. Jag tror till och med var något fall i våras som då undervisningen skedde helt digitalt. Då fanns ju allting dokumenterat som ledde till polisanmälan och en fällande dom. Så att ja, samtalet, men samtalet får ju inte gå till en sån grad att det liksom utesluter andra eller kränker andra som finns i sammanhanget. Så där går gränsen, tänker jag. Mm. Vi har en första publikfråga, varsågod. Hejsan, Ludvig Sandberg heter jag, jobbar för Göteborgs stad. Och jag skulle vilja börja med att tacka för ett oerhört intressant och viktigt och bra samtal. Jag skulle vilja knyta an till det här med demokrativillkoren och det faktum att Göteborgs stad antog ju de här villkoren 2019. Och som Maria sa i inledningen så har ju inte riksdagen fattat beslut om demokrativillkoren än. I alla de här villkoren så finns det många jättesvåra, som jag har varit inne på några exempel på, avvägningar som man måste göra, behöver göra, kunna göra. Det finns väldigt lite, om man inte har läst själva utredningen, vilket jag har gjort eftersom jag satt med i den, så finns det väldigt lite stöd för hur man kan göra när man ska utreda och reflektera över de här avvägningarna. Så min fråga är egentligen, hur gör vi, och det kanske är en folkbildningsresa, hur gör vi den resan så att vi blir duktigare på att göra de här svåra avvägningarna för att stödja demokratisk utveckling? Mm. Det var ingen liten fråga. Det kanske blir den enda vi hinner med från publiken. Det beror lite på era svar. Vem känner sig manad? Maria? Undersamma. Så ja. Ja, men jag tänker att vi som jag ser för folkminister så behöver vi ta oss an. Ja, men vi behöver liksom en ambitiös ansats i detta. För det är precis som du säger, Ludvig, att även om det finns en utredning och en handledning och så vidare, det skulle vara enkelt, så är det verkligen inte enkelt. Det är otroligt mycket praxis och tillämpning som behöver landa för att det där ska funka. I bästa fall så blir den resan en bra och liksom viktig process i sig med de här diskussionerna kring. För villkoret är ju tänkt både att sätta gränser utåt, men också att liksom freda en verksamhet, så att säga. Så det är ju vad jag någonstans hoppas på i relation till detta. Men bara den fortsatta, alltså uppföljande utredningen om GDPR-frågor i relation till det här är ju jätteintressant. Ja, men om det då handlar om åsikter till exempel hos företrädare och hos föreningar, hur ska det hanteras? Ska det finnas små register och hur kan det vara okej i dessa tider? Så att, liksom, det är jättesvårt både rent praktiskt och förstås på en mer övergripande nivå. Mm. Nej, är spontant mitt svar till åsiktsregister. vi hinner med någon till publikfråga, kanske ytterligare en till om någon är snabb och viftar. Varsågod. Hej, jag heter Celia. Jag jobbar på Bilda. Om man tänker sig att dåligt pålästa journalister eller okunniga i offentligheten har
bjudit in Sverigedemokraterna och pratat, och det inte har gått något bra, utan de har fått mer utrymme och det har liksom bidragit till en normalisering och en förskjutning i vårt samhälle, för att vi är naiva och tror att vi vet saker och kan grejer, men de är mycket mer tränade och skillade. Om jag liksom bara målar upp den bilden. Och sen så tänker jag mig att det här också, den utmaningen finns även i folkbildningen. Att vi tänker att vi ska vara en plats där vi tar samtalet med dem. Jag blir liksom rädd av det. Jag får puls, för att som liksom verksamhetsutvecklare i studieförbund så tänker jag så här, hur är vi rustade för det? Var får vi den kompetensen ifrån? Men jag undrar också samtidigt, för man skulle också kunna ta ställning mot och bidra, alltså hindra en normalisering på det sättet. Den gränsen mellan att ta samtalet eller ta ställning mot att ta samtalet. Ska jag vara rädd eller ska vi bara släppa den rädslan och köra, för att det är så man lär sig? Typ Anna och Erik kanske mest. Ja, frågan. Superbra fråga. Vi släpper in Anna och Erik. Ska man bara köra? Erik, vill du börja? Jag vill. Men det är en jättesvår fråga. Jag tror att det värsta, om det är det som är problemet som du säger, att vi spelar Sverigedemokraterna i händer, det är ju att negligera den verklighetsbild som de presenterar. Det är den vi ska ta fatt i och se om det finns något uns av sanning, om det också är en bild som vi har anledning att ta till oss för att inte ytterligare spela dem i händer. Det tror jag är det första jag vill säga där. Sen behöver vi mera intern bild, vi behöver prata om demokrati. Också för att lära oss argumentation och liksom träna oss i att bemöta motståndarnas bästa argument. Vi har underskattat det i all personalutbildning och all internutbildning, all cirkulerad utbildning som jag känner till. Mm. Anna och sen Gabriel och sen avslutningsord till dig, Maria. Ja, nej, men jag tycker att det är viktigt att man sätter gränser för vad, liksom, vilka föreläsare man bjuder in till exempel. Och så. Och liksom att ha in olika föreningar som föredragshållare och sådär. Det finns ju liksom det finns många organisationer som har så här, vi har inte fascistiska organisationer i våra lokaler till exempel. Och då får människorna komma, men inte organisationerna. Och det finns en viss viktig distinktion där, tycker jag. Att människorna måste få gå i folkbildningen och åsikterna kan lyftas, men att man inte representerar liksom. Jag tycker att det här finns liksom det finns en illustration också av den här demokratiska paradoxen i så här, vad är demokratin? Liksom, att organisationer känner sig trängda och deras demokratiska utrymme minskar av demokrativillkor. Alltså det som sägs vara för att främja demokratin minskar demokratin. Och att det är, liksom, det är lite rörigt vad som är vad i alla de här begreppen på något sätt. Så att det finns, jag håller helt med dig om att det finns en stor risk liksom i att vara för öppen och bara gå med på att allting är demokrati. För att samtidigt som det blir strängare och strängare krav på föreningslivet och folkbildningen, så har det blivit mer och mer öppet för pressstödet eller partistödet. Och att pressstödet har ju liksom nu börjat ges till organisationer som inte alls står på demokratisk grund till exempel. Så det är så här, det finns ju en dubbelrörelse här. Mm. Nu har vi 1,5 minut kvar, så 35 sekunder var, Gabriel. Ja. Just det här med dåligt pålästa journalister, det fenomenet har vi inte riktigt norr om Dalälven. Men jag skulle säga det, så, alltså, man måste ju komma ihåg det också, att alltså, nyhetsredaktioner har ju inget annat mål än att försöka komma så nära sanningen som det bara går. Sen är inte det alltid så lätt, och det kan verkligen bli både bra och dåligt i det, men att lyfta de här frågorna och att Sverigedemokraterna är en väldigt stor faktor i vårt samhälle idag, det är ju helt ofrånkomligt, och det tror jag också gäller för om studieförbunden tror att man kan liksom lösa problemet, om man uppfattar det som ett sådant, genom att inte försöka närma sig de här människorna som känner sig, då tror jag att man, ja, då gör man definitivt ingen nytta, utan det är riktiga människor och det är åsikter som är högst påtagliga och som dessutom har blivit dominerande i stora delar utav landet nu. Det är bara att åka till valfri bruksort i Bergslagen, så är det ju på håret om S eller SD är största
parti numera. Så att, ja, det är ett faktum. Mm. Avslutningsord till dig, Maria. Men jag tänker att jag mest vill säga tack till er som har deltagit i det här samtalet och till er som har lyssnat. Det är ju ett samtal som inte avstannar här, utan för vår del så kommer vi att behöva fortsätta föra detta i många olika sammanhang den närmsta tiden. Jag tror någonstans inte att vi är i en... Ja, men, vi är i en viktig avgörande tid vad det gäller de här frågorna för folkbildningens räkning, och därför kommer vi behöva fortsätta vrida och vända på både konkreta exempel och särskilt tack för vittnesmålet från, eller liksom din fråga från praktiken som står mitt i detta, för det är ju någonstans där som det landar och ska bli verksamhet av det hela. Så att på återseende och återhörande tror jag. Ja, verkligen. Tack till publiken som har lyssnat. Tack för mig, och vi ger en varm applåd till panelen tycker jag.